Gladiatorerna! Erik håller på med Castellinics, tror jag det heter. Calisthenics till och med. Så är det till och med. Det är alltså man håller sig ut från lyktstolpar och bryter mot alla fysikens lagar. Då 4 år och kommer från Sollefteå. Numera bor han i Sundbyberg där han jobbar som röjare. Sportmässigt så håller han på med calisthenics som är ett sätt att använda kroppen som egentligen inte ska gå. Han har ett enormt självförtroende och säger att hans största sportsliga framgång är en vinst i Gladiatorerna 2015. En nolla, det är ingen roligt. Ajajajajaj, vilken tackling. Kom igen nu Erik, måste chansa lite grann också. Ja, det gör han här också. Fintar gå, gör han bra. Ja. Och där kommer en rejäl smäll. Oj. Öst nu, kom igen! Kör! Nej, vad nära. Första grenen, nu känns de igång nu då? Ja, men det känns bra. Ja. Måste ju fråga lite om frisyren. Hade du ont om pengar? För du har bara klippt halva året. Ja, men det var halva pris också. Ja, jag ser det. Erik i vitt, Josef i blått där borta. De jagades av Prime och Toro. Vilken start av Erik! Herregud, han flög upp de första 4-5 meterna. Ja, han är långt uppe. Det här blir väldigt stora bekymmer för Prime. Just upp nu! Erik på väg över kanten! Och han gör det! Herregud, 20 sekunder! Någon utskåpning av Prime. Erik är strålstark i armarna, bra timing och är uppe på 20 sekunder. Josef får en bra start, men Toro tar igen det. Jag säger bara, Erik, herregud vilken klättring. Nej Niklas, det verkar vara något ännu värre som väntar. Jag tror det är den store, den gigantiska. El Gringo! Den största av de största! El Gringo, lyft maskinen. Han bara står där. Erik pressar. Oj. Är det kattens lek med Flip. Och spänn fast säkerhetsbältet, för nu är det dags för grenen som heter pyramiden. Det är medan Josef kör raka spåret. Ja, riktigt bra fart. Så faller han ner. Erik då, så starkare är första femman. Då sätter han fart åt andra hållet istället. Och så nära kanten igen, och då är det svårt att försvara. Erik, ny femma på ingång. Han är suverän här ikväll. Erik in mot Hero, försöker finta lite grann på Phoenix. In i andra zonen, försöker pressa med huvudet. Ta med sig Phoenix in! Vad är det han håller på med där nere? Ja, han mosar gladiatorer, Göran, på löpande band! Och han har full pop på gång. Han släpar ut en Gringo! Underbart! Kolla den frontningen först här på Phoenix, där. Sen bara lyfter han bort den in i nästa zon. Phoenix blir jättearg. Och sen då hasar han in i mål med 135 kilo El Gringo på ryggen. Han var tung den sista. Han är jättetung. 2-1! Erik har 11 sekunder att gå på, men det är en pigg utmanare där bakom, Elias, som har fått vila hela kvällen. Ja, det är så, absolut. Och det Elias visar upp och sist i gatloppet så känns det som att här kan egentligen var som helst hända, även om Erik är fantastiskt duktig. Ja, vilken kväll han har haft så här långt. Nu ska han ge sig upp i armcyklingen. Och det går snabbt där nere. Herregud vad han vevar på, det bara brinner i de här kedjorna. Det är typ jag någonsin har sett någon som är så snabb på armcyklingen. Upp på det långa nätet. Och oj, han är redan uppe. Men herregud, vilken maskin det här är. Hur snabb är Karl? Ja, nej, vi har ju varit med ett antal år, du och jag. Vet inte om jag sett någon snabbare så här långt. Nej, tveksamt. Han hoppar nästan ut ur poolen också. Här kommer Elias, upp i det långa nätet. Ger att ta in nu. Hoppas på ett misstag från Erik som är fläckfri så här långt. Ja, han tar definitivt inga fångar och han vet ju att... Alltså att Elias tittar ner på Erik och ser hur bra han går och dödar han intresset lite grann också hos Elias såklart. Hur är det med pulsen hos Erik? Han ser ju inte trött ut över första balanssidan och så bort mot nästa långt hopp från Elias. Ja, Elias gör ett jättebra hinderbana så här långt, men inte ett misstag från Erik så här långt. Och så själva avslutningen där nere på rullbandet. Vilket lopp han gör! Ja, vi har sett väldigt, väldigt, väldigt många duktiga utmanare genom åren. Men den här killen, Erik, han tillhör definitivt toppen så här långt. Lite plus och minus här, har man bara ett försök på sig. Ja, det är bra fart upp från Erik! Och han kommer att vinna, han gör det detta nu!
får ställa min sportfråga. Hur känns det? Så jävla gött! Erik har skickat en klar och tydlig signal. Gör det grymt bra form. Jag är här för att vinna. De där 250 000 kronorna, de ska jag med mig hem.